Tjena ni, Dunna här och välkomna tillbaka till en ny Roblox-video här på kanalen. Idag står jag här i Jailbreak och jag har precis hjälpt kapten Emil att fly från finkan. Tjena! Och vill ni se den videon så får ni jättegärna gå in på hans kanal, den finns länkad i beskrivningen och så vidare. Så kan ni se när jag hjälpte han att fly därifrån. Men problemet är att nu har jag blivit kriminell. Jajamän! Jag har dåligt inflytande. Ja, med tanke på att jag bröt ut en fånge liksom, så är det så. Ja, nu är du lika, vad heter det, olydig som jag. Så jag tänkte som så, eftersom jag har nu fått dig över på den här dåliga sidan, så ska vi inte ta titta här inne vad som finns bara. Vi kan ju bara titta. Ja, men absolut. Jag är ett stort fan av konst och så det är väl... Ja. Det går lika bra, inte. Ja, för jag skulle faktiskt behöva ha lite pengar. Men sen är det så, jag är ju inte någon mästertjuv, så jag vet inte riktigt hur... Jag tänker att du får ta ledningen och visa hur man gör för att liksom absolut komma in i det. Eller? Ja, och det vi märker här är att den här dörren, den kommer vi nog inte komma igenom. Nej. Men jag har hört att det finns en liten stege här på sidan. Och jag kanske packar med mig... Men jag må ha packat med mig lite dynamit här, ska vi se. Så problemet är att man måste ha två personer för att aktivera. Så om du ställer dig här, ställer jag mig här. Och så måste du trycka på tre då, så... Ja, redo? Jajamän. Då kör vi om 3, 2, 1. Då kör vi om 3, 2, 1. Kör! Ja, nu tror jag inte polisen blir så glada, men det är ändå mina gamla kollegor, så de kanske inte... De har fullt upp annat. Precis, de kanske känner igen dig och har lite överseende. Ja, men precis. Då ska vi se. Okej, så man får inte nudda dem där, eller hur är det? Precis, det är massa laststrålar. Oj, var försiktig här, ska vi se. Jag tror man kan slå sönder den här... Just det, man behöver... nu hade jag inga vapen med mig. Vi får gå ut härifrån. Försiktig. Nej. Försiktig! Kom igen! Vad sladdrig man blir! Ja, man går ju sakta när man har tagit skada sådär. Okej. Men om du plockar upp lite ben här, ska vi se. De kanske kan betala för lite kattmat i alla fall. Perfekt. Perfekt. Ja. Nej! Nej! Vänta, jag ringer ambulansen. Okej, hörni, nu är det bråttom här. Vi har kapten Emil här bak. Fort bort till sjukhuset här, ska vi se. Man skulle inte gå på de där röda sakerna. Nej, fick precis. Jag med den hårda vägen. Okej, här ska vi se. Så, och in på sjukhuset. Oj, nu fastnar jag här. Så. Men då ska vi se. Mår du bättre nu? Så. Ja, jag mår mycket bättre. Jag fick lite medicin och grejer här nu i bakambulansen också. Så nu känner jag, lite stel, men det funkar. Nu är jag redo. Ja. Nya utmaningar. Jag ser att vi har en ganska schysst bil här. Ska vi inte kunna ta och kanske sno den, ska vi säga så? Ja, vi hoppar in. Det känns som att det där var ju en liten misslyckande faktiskt. Så jag tycker att vi kan väl testa och se om vi inte kan hitta något annat ställe kanske. Precis, jag har en idé. Det finns en liten gasmack här borta där bara en person jobbar. Jag tänker att om något skulle det vara ett enkelt rån att börja med kanske. För museumet var ju lite större sådär. Ja, det kändes så. Och för mig som är nybörjare så känns det också, men det låter lovande. Precis. Okej. Så om du går in och hämtar pengarna då, hämtar, så står jag här och vaktar då. Men jag behöver inte ha någonting. Jag tänkte förra gången behövde det vara vapen eller någonting. Utan precis. Det är bara tekniskt sett så borde du ha en pistol. Men det brukar inte spela någon roll. Utan det är bara, låtsas bara att du har en pistol så går det bra. Hallå. Tjena. Jag ska bara kolla vad som finns här i. Jag ska bara ta och titta så att kassan funkar. Det är inga konstigheter. Jag ska hålla så här länge. Ja. Lite tid. Ja, då skulle gå fort. Det är så här motvilligt. Ja. Okej. Så, yes. Okej, nu sticker vi. Nu drar vi. Jag menar, du är rånad. Hej då. Nej, tack så mycket till dig. Precis. Okej, yes. Ja, det var inte jättemycket, men det var, vad sa jag, 750. Det är inte alltid någonting. Ja, det kanske räcker till lite kattmat i alla fall. Ja, det känns så. Jag har också en bekännelse. Jag har ingen katt.
Ja. Det var bara ett sätt för att få ut dig så vi kunde gå och hämta lite pengar. Aha, okej. Okay. Men du, om vi skulle ta och... Det är lugnt, vi säger så här då. Om vi tar pengarna och investerar dem i att råna mer. Jag tänker om vi köper lite pistoler kanske. Det så låter lovande. Är vi lite mer pepp och redo för nästa rån kanske. Ja, och om dina kollegor, eller förra kollegor, skulle ta och dyka upp så vet vi också att vi kan skrämma bort dem. Precis, det blir bra. Här ska vi se. All right. Ja. Ska vi gå in i mataffären, eller vad säger du? Ja, det var plocka på sig. Oj! Okej. Vänta nu. Vänta, kan du ta loss mig? Va? Hur gör jag det? Jag spökar! Va? Okay. Det var ingenting, jag såg att handfängsel kom. Ja, det var ett spöke, vad i hela friden? Oj. Det var en kollega jag inte kände till, om vi säger så. Nej, han har gått lite steg förbi, så att säga. Ja, precis. Vilken cell hamnar du i nu då? Ja, det var en bra fråga. Jag springer runt här, så får vi se. Nej, men det där då? Är du där nere eller? Oh, här är du. Tjena. Ja, nu blir det lite awkward här nu när jag kommer tillbaka in. Fast nu jobbar jag inte här längre, så... Nej, vi måste... Du får hålla för handen lite så de inte känner igen dig. Precis, vi får lite försiktig här. Att komma tillbaka. Så... Jag ser mig krypa förbi här. Ja. Så, okej. Okay. Om du kollar, är det några vakter i sikte? Nej, det ser faktiskt lugnt ut, så jag tror faktiskt vi kan ta och... Okej, jag vet att det finns ett sätt att fly här borta, om vi ska prova det kanske. Ja. Jag vet inte vad man behöver här, men... Precis, det låg ju dynamit här, perfekt. Oh. Och så ska jag backa lite. Det är Totus på gång igen, jag håller avstånd. Ja, det här är... Oh! Det här kommer du att märka sig av, nu är det bäst vi springer, hör du? Nej, jag kommer inte... Oh. Vadå? Jag har explode wall. Okej, jag måste hålla den. Ja, du får... Nej! Ja, skynda dig innan polisen kommer in. Ingen har det, det är bara jag här. Precis, okej, bra. Okej, måste bara hitta ett fordon och ta sig iväg härifrån med. Ja, men det, vi har ju lyckats fly i alla fall från fängelse. Det måste vi ge oss. Resten har väl inte varit jättelyckad, men ja, fly har vi gjort. Precis, nu ser jag några poliser här framme, så det är bäst att vi skyndar oss till den här bilen. Det är tur att det verkar som att jag var den mest aktiva vakten, så nu när inte jag är där så verkar det vara ganska lugnt. De sitter mest och fikar, verkar det som. Ja, jo, precis. Det var lite så här, alltså det var inte så planerat flykta här heller, men det gick ju superbra liksom. Ja, jag är nöjd. Det är okay, första gången jag spränger mig genom väg. Wow. Är det här också man kan handla lite godsaker? Ja, vi kan handla lite chips och så, precis, absolut. Ja, perfekt. Jag köpte en shotgun, nu är jag redo. Perfekt, okej. Då tar vi och sticker ifrån då. Ja, kusten är klar. Perfekt. Jag tänkte också, om vi tar en snabb tur förbi de kriminellas bas. Där brukade jag faktiskt sticka och fånga, men nu tänker jag att du är ändå rånare själv så här. Då kan jag passa på att liksom dra dit och... Ja, men absolut. Ja, men... Det låter också bra. För det är någonting man lär... Jag har ju liksom bara varit i fängelse in och ut. Jag har liksom aldrig tagit mig hit. Nej, precis. Här ska jag säga. Här är liksom högkvarteret av alla onda skurkar. Det var coolt i alla fall. Ja, jag tänkte att vi plockar med oss den här. Jag vet inte, kan du stå på taket här? Funkar det för dig? Men jag gör så här... Oj. Jaha. Eller om du hoppar in i den. För det står bara... Nej. Ja, men du kan sitta på sidan kanske. Det kanske duger. Ja, om det känns så. Ja, det här funkar. Sitter och viftar med min lilla puffra. Ja, men perfekt. Så, då vet vi att vi måste hålla oss undan från både poliser samt ett spöke. Ja, den blir jättesvår tycker jag. Ja. Alltså, man får ju titta efter då när han tar ut handfängslarna. Det är då man kan se. Precis. Och så typ rädda varandra. För om man hamnar i handklovar så blir det lite svårt att... fly på egen hand. Ja. Men jag tänkte om vi åker förbi... Det var så att jag hade en kompis som jobbade på elverket här i området. Och de tvingade han att jobba helger utan betalning. Så jag tänker att om något så skulle det vara ett bra ställe att få lite hämnd. Nu när vi ändå... Det är inte schysst. Då har vi lite rättfärdiga. Då är det faktiskt lite mer okej, tycker jag också. Ja, men precis. Det är inte helt fel där.
Nu ska vi se om det är öppet och det är liksom mitt i natten här. Okej. Ja, jag måste försöka klura ut det här lite så man kommer in. Ah, så, ja, perfekt. Tror att jag kommer ihåg koden från när han jobbade här då. Okej. Nu blir det spännande musik. Ja, jag sliter upp den här direkt, ja. Ja, vad fick det här? Det är mycket laser och grejer. De har väldigt mycket säkerhet här inne. Försiktig. Bra. Oj, och här ska vi av. Precis här. Om du ställer dig på den här panelen och sen kör pusslet. Så du ska dra alla färger och nummer in i varandra och sen fylla upp hela rutan liksom. Och sen slår vi med oss lite uranium, för jag menar, det här är ett kärnkraftverk, så det är värdefulla grejer. Och sådär. Okej. Och så säger, hur går det för dig? Jag har inte gått så bra. Det är lugnt, jag kan vänta lite här. Så där. Nu. Så nu kommer den stora utmaningen. De har väldigt mycket säkerhet här. Det var upp på rullbandet och sen måste man hoppa över och springa under de här stora pistonerna liksom. Wow. Okej, och sen upp på det här bandet. Så, och här får du krypa under. Om du trycker på C. Försiktig med den där. Okej, kom. Du vill inte ha några pannkakor här. Perfekt. Och sådär. Nice. Okej, nu måste vi skynda oss. Det här var en schysst bil. Jag tror jag köper den här. Ja, det ser riktigt fräsigt. Så öppnar man en sån här uppåt med dörren också. Ja, men precis. Jag gillar hur du håller din hand utanför för mig. Det ser ut som att du du chillar, lägger ut handen utanför dörren. Ja, perfekt. Men ja, uraniumet förfaller, eller vad man kallar det för, så nu måste vi skynda oss liksom. Mm. För det är därför vi tar den här resebilen. Precis, för värdet faller så hela tiden, så det gäller att vi skyndar oss liksom. Ja. Men du, det här gick ju mycket bättre än första försöket. Ja, men den här tyckte jag om. Det var lite bättre. Oh. Det var dock nära där med alla laser. Precis. Jag tycker att det är vilka som har laserstrålar och grejer på ett elverk, men okej. De har problem med inbrott. Nu ska vi se. Sådär. Nu kommer jag inte upp mig, men då har vi kommit igång här lite grann. Då har vi lyckats för en gångs skull. Ja, men perfekt. Jag sitter och tittar lite här. Ser jag också 255 000 har du. Jag sitter på 3700. Men det är bra. Ja, det är en bra start i alla fall. Ja. Men med det sagt, hörrni, så har vi nu kört lite jailbreak här med Kapten Emil. Glöm nu inte att gå in på hans kanal. Den finns som sagt länkad i beskrivningen. Och kolla in på videon när jag hjälpte han att fly härifrån. Eller från finkan då, inte här, men ja. Tusen tack för att ni kollade, glöm inte att lämna en like på dagens video om ni tyckte om den. Och har ni inte gjort det, prenumerera jättegärna på min kanal och så får ni klockan så missar ni inte framtida videos. Ta hand om er nu, så hörs vi imorgon i nästa video. Hejdå!